Hejsan, kan vi er allihopa. Det är lätt att jobba på det här kontoret för alla är så normala. Hej Lennart. Vad gör du? Jag vloggar. Du, jag sitter nämligen här med min datamaskin. Och gör en liten skilt. Som jag Roger Blixt, vet du. Han ringde mig nämligen tidigare och ville ha en skilt. Till hans dörr. Okej. För han hyr ju rum här i våran lokal. Så jag ska göra den åt honom. Hej Hanna. Hej hörni! Välkomna till en ny vlogg. Idag så ska vi göra lite olika grejer. Jag ska hålla på lite på datorn. Lennart, vad ska du göra? Jag ska idag kasta på en lista här. Jag ska göra klart en affisch. Jag ska filma lite saker. Jag ska också jobba lite grann med en SVT-grej. Oasbladet ska jag skriva till. Ja, det är det jag har. Och så har jag på lite annat. Svara på mejl och sånt också. Jag håller på med Oas givare. Så det är det jag gör. Och jag tänker att ni ska få hänga med idag. Men först så ska vi ladda den här kameran. För den har slut på batteri. Så hörni, nu har kameran laddat. Nu är den full där uppe. Den är fulladdad. Och nu så tänkte jag starta upp med att säga hej! Hoppas att ni mår bra. Lennart och Hanna är iväg på ärenden. Hanna håller på att spela in en podd till Oas. Så hon är där och Lennart då. Han följde med någonstans. Men ja. Och nu ringer de. Oj! Hej, det är Anna. Är det Anna? Ja. Du, det är Roger. Hej, Roger. Du, ursäkta att jag stör och ringer. Men jag ska fråga först, hur har du det? Nej, jag har det bra. Hur har du själv? Du, ja, det är på ett sätt är det bra, va? Men jag har ett jätteproblem. Du förstår att min Arne Lambert-skiva, du vet den där EP:n. Ja. Med olika, det är så väldigt många bra låtar på den. Och du förstår att den har kommit bort. Va? Har den kommit bort? Jo, ja, den är inte i sitt fodral. Jag har ju en Beethoven-skiva också. Den är kvar. Du vet, jag spelade ju den i den nya grammofonspelaren. Sen är den borta. Men, och jag har letat. Jag tänkte du kanske hade sett den. Nej, jag har inte sett den. Den är inte på vårt kontor här. Du, inte vad jag kan se. Du får gärna komma och hjälpa mig att leta om du hinner. Jo, men... ja, det får du göra om du kan. Jag sitter här på kontoret. Om du har vägarna till bara så kan vi se om vi kan hjälpa oss åt lite. Ja, men du, jag kommer om en liten stund. Ja, du, jättefint. Då ses vi kanske. Yes, ja, det gör vi. Ja. Hej då. Hej då. Roger Blixt, ni vet han som har, han hyr kontor i Gangstersbyggnaden. Så han delar kontor med vårt lager. Men vi kan ta faktiskt och gå dit på direkten. Du kan komma in, jag är upptagen här i telefonen. Ja. Så. Nu, hej Anna! Hej Roger! Det var härligt att du hade möjlighet att komma förbi. Du, jag ringde på min gamla telefon idag. Ja. Vet du att man kan veta vad klockan är? Va? Jo, då ringer man 9-0-5-1-0. Och då ringer man till fröken ur.
Då säger hon, klockan är, ska vi säga, 9:38 och 40. Pip. Aha. Tack så mycket. Ja, men du, nu var det inte det vi skulle prata om. Nej. Här är min Arne Lambert EP-skiva. Ja. Titta, den är helt tom. Den är borta, skivan är borta. Och jag har letat, förstår du? Jag har letat överallt. Och det var så jag tappade bort mina nycklar häromdagen. Ja. Och de letade jag efter och hittade på sista stället jag letade. Ja. Och nu har jag letat efter den här också. Men de var inte på sista stället jag letade. Det brukar vara att man hittar det på sista stället. Och jag har nämligen letat och använt den här ficklampan och lyst. Så här ser man kan göra. Ja. Jag har inte hittat den. Så jag är lite bekymrad. Vad kan den vara? Och du hittade inte på den på sista stället du letade? Nej, det var det, förstår du. Men jag tänkte om du hade sett den bara. Nej, tyvärr. Mm. Det har jag inte. Det var tråkigt. Du kanske kan ge mig ett tips också, för jag ska köpa en ny, eller jag har min kavaj här, om jag skulle ha, som jag har, inte den, här, den nej, den andra. Jag har fått ärva den, förstår du, utav Lennarts bror Ingemar. Han hade denna. Tycker du att jag kan ha den färgen? Jag ska nämligen på en föreläsning nästa vecka. Och jag tycker att fracken, den är lite, det blir nästan så att det är för högtidligt. Jag tänkte den här är lite mer avspänd och sportig. Jo, men den är lite sportig. Ja, tycker du jag kan ha den då? Den stramar lite över magen, men jag kanske kan sy ut den eller ha något resårband här kanske. Jo, men jag tror du kan ha den. Ja, bra. Men nu går hela min energi åt till att leta efter Arne Lambert-skivan. Du vet, det är fyra låtar på den. Och den ena går så här. Du kanske hörde den förra gången. Och så spelar han med på trumpeten. Just det, det var han med trumpeten. Ja, precis. Men jag får leta vidare. Du, jag kanske ringer dig om jag hittar den. Eller så får du komma förbi igen. Ja, håller du på den med kameran? Vad heter det när man håller på att ta så många kort som du gör? Jag håller på att vlogga. Men ta bild, menar du en timelapse? Nej, time. Alltså det går väldigt fort. Ja, det kan hända att det går väldigt fort, jag vet inte. Nej. Men den ser fin ut den kameran. Den har en sån liten ruta där man kan se kortet med en gång. Ja, titta här. Det kan man se. Titta, där har vi den. Ja, du är så check med kameran, annars ska du veta. Men du, nu har jag inte tid, nu får jag leta vidare. Okej, men då går jag och jobbar. Ja, hej med dig, så ses vi sen. Hej då. Hälsa Lennart och Lisa och Hanna på kontoret också. Jajamän. Bra, jag har ringt. Just nu håller jag på att redigera en film. Det är med en green screen. Så det kommer öppnas där. Jag vet inte om det blir snyggt. Vänta. Så. Där kom det. Ja. Men jag funderar på om det går bra för Roger i sitt lekande. Om man kanske behöver hjälp. Kan gå och kolla. Hej Roger. Oj. Är det du Anna? Ja. Hej. Du, jag letar här efter min... skiva. Ja. Har du hittat den kanske? Nej, jag har inte det. För jag hittar här. Kan du se under bordet hittade jag en väska. Ja. Men den kan ju inte få plats. Där i det förstår man ju. Nej. Men vet du vad jag har i väskan? Vad har du i väskan? Jag har mörker. Jag har samlat på mörker här, förstår du. Vi ska inte öppna den idag. Men vi ska göra vid tillfället ett experiment och titta om mörkret eller ljuset är starkast. Ja. Men det gör vi inte idag. Men du, jag har letat och hittar den inte... Jag får ta och titta här igen. Den är tom. Det är den skivan som är borta med Arne Lambert. Just det. Och den är kanske inte där? Nej, eller? Det är ju Beethoven som ligger här. Okay. Det får du ju... Men, och jag hade också igång min datamaskin. Inte där. Mm. Jag har tittat i denna här skiva. Det inte där heller. Jag kan... Här är ju så ju lyssna. Mm. Jag tänkte att den kan vara här i kanske... Men nej, inte den.
Och jag kan inte tänka mig att den ligger i den här. För att Secrets of Fine Art. Han var ju inte så sofistikerad. Termosar och provrör. Här ligger skivan. Nej men vad kul. Det var har den legat där i hela tiden? Du, den måste ha kommit in där när du var här förra. Ja. Du, här är Arne Lambert. Du förstår att här är det två melodier på denna sidan. Det ser man här, det är ett spår där, ett spår där. Sen vänder man skivan. Och då är det spår på denna sidan också. Aha. Du, vi ska titta på det vid ett annat tillfälle. Men nu lägger jag tillbaka den här. Men vad kul att du hittade den. Ja, nu får jag ringa och glädjas med mina vänner. Och säga till dem, nu har Arne Lambert kommit tillbaka igen. Du, nu blir jag glad i hela själen. Du, jag ska berätta för dig. Jag var ute på internet och ringde upp olika ställen. Och såg att det har kommit en ny grej nu. Aha, vadå? Jo, som heter Fortnite. Fortnite? Ja, Fortnite. Och då är det nämligen så här, tror jag, jag har beställt Fortnite. För att jag har lite svårt att sova på nätterna. Och då, jag har fort och night. Det måste ju betyda att man somnar fort på natten. Så nu har jag beställt Fortnite. Och så ska jag ha det och så kommer jag sova lite bättre på nätterna. För jag har svårt att somna ibland. Ligger och tänker så mycket på olika saker. Men tror du att det kommer funka? Och spela Fortnite för att somna? Ska jag spela? Nej, är det en grammofonskiva? Nej, datorspel är det. Men det kanske funkar för dig. Protokoll och permar. Jag trodde att det var ett medel man äter. Fortnite. Att man somnar fort på natten. Då har jag missuppfattat detta. Och jag får se om det kommer i nästa vecka. Vi får titta på det då. Ja. Men du, nu är jag väldigt lycklig här för jag har hittat min Arne Lambert-skiva. Ja, men jag förstår, ja. Du, jag kanske bjuder in på lite party sen med de andra. Vi får se, vi kan göra och lyssna på dem och vara glada tillsammans. Ja. Nu ser jag in där i kameran igen. Hej. Är det några där inne som tittar? Ja, typ på andra sidan skärmen. Ja, inte här bakom, men... Alltså på YouTube sen. När den laddas upp. YouTube, ja. Just det. På datorn. På datorn, ja. Här. Kommer det här sen? Ja, jag vet inte om du kan se på den datorn. Du kan titta när man startar här så kommer det på skärmen. Här olika siffror och sånt. Ja, men du kanske kan söka på YouTube. Och så kanske den dyker upp. Du, vi får titta på det. Men du, tack så mycket. Nu ska jag ringa och se vad klockan är igen. Kan vi se 9? Men Roger, då tar jag och går och jobbar. Det får du göra, för jag blir upptagen här nu. Så hörs vi. Ha det så bra, du. Ha det bra. Hej med dig. Hej då. Ja, det var Roger. Det var underbart. Så. Men då tycker jag att vi fortsätter här. Jag funderar på om vi ska lägga in någon musik på den. Ja. Men jag fortsätter med det. Och så får vi se hur du blir. Men vad roligt att Roger hittade skivan. Verkligen. Det påminner lite om en bibelberättelse. Vi kanske har ett gammalt klipp på det. Jag kanske kan redigera in det här sen. Ja, vi får se. Jesus sa. Det var en gång en fårherde som hade 100 får. Han älskade verkligen sitt jobb. Och han hade en käpp. Som han skyddade fåren med från rovdjur och ja, allt ni kan tänka er. Men en dag så vallade han fåren och tänkte att nej, gräset är bättre där borta. Så vi går och kollar där. Så han tog med sig fåren, gick dit och räknade dem. 96, 97, 98... 99. 100. Va? Ett får var borta. Han hade tappat bort ett får. Nej, alltså. Det fick ju bara inte hända. Tänk om det skulle hända fåret någonting. Så han gick tillbaka till fältet där han var. Kollade överallt. Ropade, fåret, fåret. Var är du? Han var så orolig efter det. Kollade och ropade. Men till slut så kom det fram. Och han blev så glad. Så glad att han berättade för alla han kände att han hade hittat
det försvunna fåret. Och precis så är det med Gud. Gud blir så glad när vi kommer tillbaka till honom. Nu så ska vi käka lunch, tror jag står på. Ja, nej, den är 12:27. Det betyder att det är lunch snart. Och nu kokar jag vattnet, Lisa. Ska jag koka lite makaroner? Ja. Rester från i helgen. Det ska bli gott i alla fall. Men verkligen, jag är vrålhungrig. Ja, jag med. Känner jag. Så, nu har vi käkat klart. Och jag tänkte sätta den framför datorn och redigera lite. Och planera lite. Och sånt som jag brukar göra. Oj, oj, oj. Vilken dag. Nu ska vi se här. Så. Lennart, vad säger du om den här dagen? Den har varit bra. Intensiv, mycket att göra, men bra. Men vi ska säga hejdå till vloggen, va? Ska vi göra vårt favorit hejdå? Kan inte du komma till mig då? När slutet nalkas av dagen och rågar ont i magen måste vi säga hej.